Jag är Linn Simons och jag undervisar i bildkonst på Medborgarinstitutet i Mariehamn. Mitt jobb är mycket meningsfullt. Framförallt allt det att jag får dela med mig av, av mina egna kunskaper och lärdomar till människor som verkligen suger i sig av det vad jag säger och, det, och jag ser att det går hem när de sen skapar, så det är väldigt meningsfullt. Och sen också det som är meningsfullt är att eftersom jag har ofta har jag liksom, jag har jobbat här ganska många år och det är samma människor som går på mina kurser. Eh, alltså jag har en grundtrupp som är samma och sen kommer det förstås nya hela tiden. Men det gör att jag behöver själv, eh, liksom står inför utmaningar att förnya mig själv hela tiden varje år. Att det är inte som som eh, liksom, kanske i grundskolan mer. att du har en, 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 en läroplan som du måste följa, utan jag kan, är fri att göra vad jag vill, men, eh, men det kräver att jag hela tiden eh, hittar på nya grejer och utveck, utvecklar mig. Och det är, en, det, är en, alltså det är en utmaning, och det är väldigt roligt. Det bästa i mitt jobb som jag vet att jag gjorde en enkät här på Medis. Alla lärare fick svara på det här och det var nog samma för alla. Det bästa är att få möta alla härliga människor. Alla möjliga människor med olika bakgrund som delar samma intresse som jag och få vara en del av deras utveckling. Det är absolut det bästa.